morgon på er. Och verkligen inte bara... Vi är trötta här hemma idag. Det har varit en lite jobbig natt i natt. Och jag och Oskar är fortfarande sämst på att lägga oss i tid. Alltså vi la oss 12 igår och det gör vi nästan varje kväll. Alltså vi måste ju verkligen bli bättre på det. För att Selma vaknar ju typ vid... Ja, i morse vaknar hon typ 4:15. Och nu är klockan 9. Vi har typ såhär legat och halvsovit på soffan. Eller jag och Oskar har typ turas om att sova på soffan. Först jag och nu han. Om vi kan så ska vi åka in och storhandla idag. Eller ja, storhandla. Vi ska handla för en vecka i alla fall, vilket du brukar göra. Men vår bil är på lagning. Så vi får se om vi tar oss in och handlar överhuvudtaget. Så att först tänkte jag att jag skulle ta och städa vår kyl. För att den är ju katastrof igen. Och Selma ligger inne på soffan nu och kollar på tv. Vi ska passa på innan hon kommer hit. För då är det helt omöjligt att ha kylen öppen. Lillmonstret vaknade, så att hon ska få lite mellanmål nu så att jag kan städa vidare i kylen. Och sen en sak till. Den här videon är reklam i samarbete med Twist Shake. Och ni vet säkert vad det är för någonting. De säljer ju barnprylar, alltså nappflaskor, nappar, tallrikar, klickmattor. Massa olika saker. Vi har ju såklart en rabatt och kod till er också. Och den här är grym. Helene Torsgården BW ger er 55% rabatt på produkt på hemsidan, 60% rabatt på paket och 25% rabatt på deras nya food processor som jag har hört är grymt bra. Så att passa på, herregud. En favorit är de här klickmattorna som man sätter fast tallriken ovanpå och när den väl liksom suger sig fast mot bordet så sitter den stenhårt där. Och jag gillar den här lilla varianten för att den får plats på de här IKEA barnmatsstolarna. Selma, du ska äta det här. Så att då kan de ha en tallrik på bordet utan att de river ner allting. Lite mjölk. Och Selma har ju börjat dricka i egna glas nu också. Och då är de här superbra för de är lite så här, lite silikoniga och färgglada så att de gillar hon. Gud, när jag drog ut den här lådan där nere, alltså ser ni? Det är helt fullt med vatten här i den här lilla nergröpningen. Sådär. Vi behöver verkligen handla idag. Nu vart det tomt. Det här har Selma gjort medan man försökte städa på annan plats. Sitter och kollar på Jonas förlossningsberättelse och skriver lite handlingslista och planerar vad vi ska äta i veckan. Men jag har verkligen ingen... Alltså, jag kommer väl inte på någonting att äta. Så jag har precis frågat er på min Instagram-story här. Middagstips, tack. Alltså, vad är grejen med att ha... Jag har barnlåtar på hjärnan. Dygnet runt. Oj. Selma somnade precis och Oskar upp och lägger henne. Vi har fått jättemycket middagstips från er. Alltså, ja, över 1000. Så vi tänkte så här, vi vill gärna testa någonting nytt. Så att vi tänkte vi bara scrollar bland tipsen. Och sen så stoppar vi. Och där vi stoppar och det vi har fingret på, det tar vi.
och äter och handlar till och köper och äter idag. Och sen behöver vi lite fler tips också. Vi ska käka tacos någon dag i veckan och så äter vi rester dagen efter. Och så äter vi lax och så äter vi dagen efter. Mm. Då behöver vi 3 middagstips kanske. 2, 3. Stopp. Okej, höger eller vänster? Höger. Höger. Halloumi stroganoff. Ja. Ska gilla vad roligt. Jag ska gilla inte halloumi. Vad spännande. Stopp. Chili con carne med ris. Ja, det var gott. Säg snopp. Stopp. Kålsoppa med potatis. Jennys matblogg. Korvsoppa med potatis. Så himla god. Ja. Oh. Ja. Ska djuren få komma ut? Åh nej, nu glömde jag ju. Vi rensade kylen. Och om jag ska vara ärlig så är jag en sån som är ganska känslig att äta mat som jag inte vet hur länge det har legat i kylen. Oskar är så här, luktar det inte dåligt, då är det bara att äta. Men det hade ju blivit någon sörja där nere i våran kyl. Och det hade liksom läckt över så här sallad och sånt där. Så att vi rensat ju bort allting. Och det är det som är så bra med att ha höns. De kan äta upp sånt. Och kolla här då. Någon som har börjat använda Oskars nya rede som han har byggt. Ett plastägg. Titta här. Ett litet ägg. Och sen ska det finnas något där. Kolla. Det är något litet där. Jag tror att det är den minsta hönan som vi har. Den där vita som har lagt det där pyttelilla ägget. Det ser ut som att det var hon som värpte på det tidigare. Så nu är det 2 höns som har börjat värpa. Så jävla mysigt. Nu har jag ägg i fickan här så jag hoppas inte att det är någon get som hoppar upp på mig. Tjenare. Tjenare gängen. Luktar ägg. Åh du, nej. Inte hoppa upp på mig nu. Här är alla ägg som våra höns har lagt nu de senaste dagarna. Alltså Svea har förändrat så himla mycket på bara så här någon dag. Alltså bara för en vecka sedan så var hon så här. Hon skulle bara ligga ner. Hon skulle bara sova. Och nu, alltså hon ska bli underhållen hela tiden. Alltså man får inte lägga ner den, då blir hon skogstokig. Men hon får inte luta lite så här på ens arm. Nej, nej. Man måste sitta med henne så här. Och ibland funkar inte ens det. Hon ska se saker och man ska... Oj, oj, oj. Hon vill inte ligga på mage heller. Hon vill inte lyfta nacken. Och vi försöker ju träna varenda dag. Ja, från att bara vilja sova till det här på väldigt kort tid. Oskar tog fyrhjulingen nu och ska hämta våran bil som är färdiglagad. Som jag berättade i min senaste vlogg så är nu trasig. Igen. Jag har verkligen ingen lust att åka in och handla idag. Jag ska storhandla själv. Och sen måste jag till ICA och hämta paket. Eller jag ska handla på ICA också. Och sen ska jag till en annan butik för att hämta ett annat paket. Och sen så måste jag in på inredningsbutiken för att köpa rekvisita till min video då. Och sen kanske jag måste in och köpa färg i en annan butik. Jag ska nog kolla här för att det är jättemånga av er som har tipsat om att jag ska byta ut Selmas säng. Jag kan ta mer om det i bilen. Men vi har en sån här växasäng här. Den där. Så man kan liksom, man kan dra isär de här delarna så att man kan liksom förlänga sängen. Desto större Selma blir. Superfin. Men jag kan inte bestämma vilken färg jag ska måla. Jag funderade på om jag kanske kan ta den gula färgen som jag har hemma och måla sängen i gult. Men det kanske blir väldigt mycket gula grejer då. Beslutsångest deluxe. Kanske ska köpa någon mintgrön. Saken är att jag orkar inte gå in på färgbutiken överhuvudtaget.
Det är där skon klämmer. Tillbaka till det här med sängen. Det är några stycken utav er som faktiskt har tipsat om att man ska byta bort spjälsängen till en sån här riktig säng. Och jag känner bara så här. Jag har ju varit rädd för den dagen när jag ska få ta bort spjälsängen. För att, alltså Selma kommer ju rymma. Jag har ju tänkt att hon får ju fan sova i spjälsängen tills hon är typ 18. Och så är det flera stycken utav er som skriver att ni önskar att ni hade gjort det tidigare. Att det verkligen är det som har fått era barn att sova bättre om nätterna. Alltså jag kan inte förstå. Rymmer de inte? Jag är ju så rädd för att Selma ska liksom vakna på natten, få tag i någonting som hon kanske sätter i halsen och så märker man ingenting. Eller att hon klättrar upp på någonting och ramlar ner. Eller att hon ramlar ner för trappen. Det kommer ju bli jag som inte får sova istället då. Är det värt att testa? Jag är ju livrädd. Är det fler utav er som har, som kan tipsa om det här? Dit, guidad av en dubbelmordsdömd före detta journalist som smitit iväg under en permission. Jag var inne och köpte en färg och det blev en färg som heter Lingon Shake. Så himla gulligt. Åh fy hörni, vad jag inte gillar att handla, shoppa. Och det var så himla mycket folk dessutom. Nu ska jag bara åka och hämta ut det sista paketet. Jag tänker alltid att ja, men det här går så bra så det kommer gå så himla fort ändå. Så gör det ju inte det. Det var ett paket ifrån Twist Shake. Passande. Och spännande. Natten utanför fönstret har ett annat ansikte också. Du, har jag någonsin sagt att jag älskar dig? Nej. Selma! Selma! Vart är hon? Med. Selma! Bli! Nu ska vi baka, håller på att säga. Nu ska vi inte alltid göra halloumi stroganoff. Det ser faktiskt skitgott ut. Jag äter barngröt. Okej, jag kan se till dig. Du hämtar, eller tvärtom. Du säger till mig. En gul lök. En vitlöksklyfta. Finns det också här i? En röd paprika. 400 gram halloumiost, tomatpuré, passerade tomater, vispgrädde, vatten, salt, peppar. Oj, vad enkelt. Twist Shakes haklappar är så himla bra för att de, för det första är det bara att skölja av dem när man har använt dem. Och sen har de en sån här smart stängning så man kan göra hålet alltså väldigt litet om man skulle vilja det. Eller stort. Så det bara gör sådär. Oj. Några av mina favoriter hos Twist Shake det är bland annat deras tallrikar. De kan man sätta ihop med varandra så här och även sätta fast på klick. Mattorna. Och sen kommer alla tallrikar med lock. Perfekt om man ska ha med sig maten. När man ska värma i mikron. Något annat som jag gillar jättemycket hos Twist Shake. Det är deras skedar. Mina absolut favoriter är de här två. De här är egentligen för mindre barn. Tror jag. Jag tror att det är typ så här 4 månader eller någonting. Men Selma öppnar inte sin mun speciellt mycket när hon äter. Så då tycker jag att de här små är ganska bra.
Men några andra som är Selmas favoriter är de här. Och det här är superbra när de ska lära sig, eller när de tränar på att äta själv. Så det är en liten gaffel, en liten kniv som ser ut så. Och sen sked. Men jag tror att Selmas favoriter är de här. Jag tror att det är för att de ser ut som våra. Och sen de här såklart som jag visat er tidigare. Det här är ju såna här påsar som man kan fylla upp själv. Med till exempel smoothie eller gröt eller vad man vill ha. Man fyller upp här under och sen försluter man bara påsen. Skruvar på korken och så förvarar man dem i kylen. Och sen är det bara att diska dem och använda dem ännu en gång. Så sparar man lite pengar. Jag är ju den som tycker att det är godare med pasta till stroganoff än ris. Vad äter ni? Ris eller pasta? Eller något annat kanske? Jag tycker det var gott. Ja. Jag fick ju ett paket ifrån Twist Shake också. Jag tror jag vet vad det är för någonting. Oh. Det är de nya klämmisarna. Ser ni att det är marmor med typ lite guld nästan? Svart marmor. Här är någonting. Oj då, Svea. Fina. Vad är det för någonting? Oj. Baby food processor. Vad är det mer? Åh, det är sånt här ställ som man kan hänga upp flaskorna på. Den kan ånga, mixa, uppvärmning, till exempel av bröstmjölk, ersättning, redskap. Och den kan sterilisera, håller flaskor över nappar rena och hygieniska. Värmehållare, håller flaskor och barnmat varmt i rätt anpassad temperatur under en viss tid. Det går att tillreda olika maträtter samtidigt. Häftigt. Mm. Det här är fan skitsmidigt. Lite, men det är man får plats på skitmycket flaskor. Ja. Nu ska vi gå upp och ta ett bad allihopa. Åh, det är så mysigt. Åh, pippi. Har du bada? Har du bada? Vad mysigt. Mysigt att bada. Och kallt. Är det kallt? Oj, så kallt. Den här kom idag. Jag köpte en likadan bok som Selma har. Självklart. En till Svea. Och så här, det här är Selma. Så jag har faktiskt fyllt i en del graviditetstestet. Så här. Vi väntar på dig så det bildar på oss här. Oj, den här är lite sned. Här är hennes dopinbjudan som jag har målat. Kolla vad häftigt. Eller ja, man ser ju inte mycket, men nu håller den här maskinen på att sterilisera och ta bort alla bakterier från napparna. Så mycket säkrare än att ha en kastrull på plattan med nappar. För att alltså, ni vet inte hur många gånger vi har hållit på att glömma napparna. Livsfarligt. Jag känner att jag måste testa lite mer. Broccoli här nere. Och sen sätter vi på lite morötter där uppe. Jag hoppas att jag gör rätt nu. Nu har Selma somnat, så att nu blir lite choklad i soffan. När det sver runt sin fot när hon föddes. Hon är liten. Jag har suttit här nu i typ en timme och fyllt i lite mer i Selmas bok och fyllt i massor i Sveas bok och så har jag skrivit ut lite såna här fot- och handavtryck till Svea. Och så där är det så himla mysigt. Nu ska vi se hur det gick med maten som vi gjorde. Ja. Broccolin, oj, den är helt mjuk. Alltså den var ju fryst när jag lade ner den. Och de här är också mjuka. Mixa lite, eller vad säger man så? Kolla! Perfekt! Den här kommer man ju få användning av. Speciellt nu när Svea ska börja äta. Alltså hon kommer ju
kunna börja och testa på lite puréer och sånt där. Ja, snart. Inom snar framtid. Så där. Sätter vi på lock. In i kylen till imorgon. Kolla. Här är sängen. Den är så jäkla fin. Den har liksom en högre huvudände och en lägre fotände. Och den här är ju en sån här växa säng som man kan bara så här. Så himla fin. Förmodligen kommer vi väl bara ha den här till Selma är typ så. Jag måste ju börja med att måla en grund. Alltså en här kvist- och spärrgrund. Och sen kan jag börja måla med den här färgen. Alltså hur fin är den inte? Vad heter den? Lingon Shake. Nu har jag målat ett tunt lager med sån här spärrgrund. Och jag kommer behöva måla minst ett lager till efter några timmar eller kanske till och med imorgon. Så att ni kommer ju inte få se resultatet i den här vloggen. Men jag ska vlogga igen om någon dag. Dock inte till min egna kanal utan till familj vecka för veckas kanal. Jag har ju lagt upp några videos där då och då. Och jag har några videos kvar att lägga upp det här året. Så att in och följ den kanalen. Jag kan ge er en länk i beskrivningen så kommer ni direkt dit. Och då kommer ni få se resultatet på hur det blev när jag målade sängen. Oj, här rinner det lite grann nu. Jag gillar inte när det blir såna här randspår. Så jag har inte målat så noga alls här. För att här kommer du ligga madrassen. Madrassen kommer ju också gå upp en bit. Och sen så ska jag måla den en gång till som sagt. Och sen färgen. Klockan är 12:30. Vi gjorde det igen. Alltså, kan vi lägga oss i tid överhuvudtaget? Nej. Det går inte. Varenda dag säger vi att ikväll ska vi lägga oss i tid. Och varenda morgon säger vi måste börja lägga oss i tid. Och det blir bara senare och senare typ. En snabb dagens fråga. Sover aldrig Selma med något täcke? Nej, aldrig. Hon hatar täcke. Hon trasslar bara in sig. Hon typ så trasslar sig in sig och så sparkar hon. Och så hon ligger och sparkar tills hon har fått av det. Svettas och så. Ja, fan, och så har hon, täck på sig. Hon är en så himla varm, ett varmt barn. Så att hon blir så himla varm. Hon svettas direkt. Alltså så fort hon ligger lite för tätt emot ett täcke så blir hon typ helt svettig. Enda gången hon sover med täcke det är när vi tar in henne i vår säng. Hon ligger mellan oss. Då ligger hon alltid under mitt täcke. Men hon gillar inte det. Täcke som är typ det skönaste som finns. Det ska vara så fluffigt och tjockt och stort som möjligt. Det ska vara tunt och hårt. Och så ska man ha typ 7 kuddar. Tack för att ni tittade idag. Vi ses snart igen. Och glöm nu inte bort rabattkoden. Helene Torsgarden BW funkar till och med imorgon kväll. Ha det gött. Hörs. Hej. Ja, jag vet inte vad du brukar säga. Hej, hej. Hej, hej.